I kursens kalender kan du lägga in tillfällen som studenter ska kunna boka in sig på, till exempel handledningstillfällen eller laborationer. För en lärare kan det se ut så här. Du ser alla bokningsbara tider, men de tiderna som någon student har bokat är liksom lite klarare i färgen. För att kunna lägga till bokningsbara möten så måste du börja med att se till så att kursen syns i kalendern. Här ute väljer du vilka kurser som ska synas genom att klicka så att du släcker eller tänder färgen för en kurs. När kursen syns i kalendern är det bara att gå upp och klicka på plustecknet och välja att du vill göra en mötesgrupp. Och så skriver du vad den ska heta. Och om det finns en bokad lokal kan du skriva in den också. Och sen väljer du vilken kurskalender den ska synas i. Och då är det bara de kurser som är synliga i kalendern som går att välja på. Det ska gå att välja flera kalendrar ifall det till exempel är en samläsningskurs. Men i det här fallet så är det inte det. Så att jag klickar färdig. Den här lilla rutan är om studenterna redan är indelade i grupper och du vill göra det som en gruppbokning. Det vill säga att en student bokar och då är alla studenterna i den gruppen inbokade. Så är det inte i det här fallet. Utan här uppe ska jag nu lägga till de tider som ska vara tillgängliga. Och här går det att lägga till hur många tider som helst och det går också bra att fördela dem över flera dagar. Så fort jag har lagt till en tid så får jag en ny rad att skriva på. Men om det ska läggas in många tider på samma dag så finns det ett ännu fiffigare sätt. Nu råkar det vara så att jag har måndagen den 20 augusti helt tillgänglig. Ända fram till 16.30. Så då skriver jag in hela det tillgängliga tidsspannet och sen så väljer jag hur lång tid det ska vara och klickar på utför. Och då delar Canvas automatiskt in den här dagen i så långa tidsintervall som jag har angett. Nu blir det ju lite väl mastigt så jag kan antingen gå in här direkt och kanske plocka bort så jag får lite kaffepaus och lite andra pauser. Eller kan jag plocka bort tillfällen senare. Vi ska titta på det också. Lite längre ner kan jag ange hur många som får lov att boka varje tid. Jag vill ha 2 studenter på handledningstillfälle. Jag kan boka för att studenterna ska få lov att se vem mer som har bokat sig. Och jag kan begränsa hur många möten varje student får boka. Och de får bara boka ett vardera. Så klickar jag på publicera. Och då fick jag in alla de här tillfällena i kalendern. Och här går det också bra att ta bort ifall jag ser att det är lite för mycket tillfällen. För en student ser det ut på det här viset. Studenten klickar på Hitta möte, väljer vilken kurs mötet ska vara i. Och då kommer alla bokningsbara upp så att studenten ser alltså inte de som redan är fullbokade. Och studenten bokar genom att klicka på den tid hon vill ha och klicka på Reservera. Och det går också att skriva en kommentar. Och när studenten stänger här så försvinner alla möten som studenten inte har bokat och studenten ser bara det som hon har valt. För mig som lärare finns det åtminstone 3 olika sätt att se hur studenten har bokat in sig. Jag kan klicka på ett möte och så ser jag vilka studenter som har bokat in sig här. Och där har jag då också en länk för att skicka meddelanden till just de studenterna. Om jag vill ha en lista på ett enkelt sätt så klickar jag där det står Agenda. Och då får jag upp lista på allt som är synligt i kalendern. Och här kommer även de bokade mötena med. Och det tredje sättet är att klicka på vilket möte som helst i en serie. Och välja att jag vill se detaljer för det. Och då har jag längst ner på den här sidan en lista över hur studenterna har bokat sig. Och här har jag också en meddelandeknapp så att jag kan välja att meddela alla studenter som ännu inte har bokat in sig, om jag till exempel vill påminna om att de ska boka en tid. Eller alla studenter som redan har bokat in sig, om jag vill meddela någonting om lokal eller liknande. Här uppe går det också att lägga till extra tider ifall jag upptäcker att tiderna är på väg att ta slut. Och har jag lagt till extra tider så får jag också gå högst upp och välja spara för att de ska sparas.